Det här är TV4 Nyheterna på TV4 Play som sänder med anledning av en brand i en industrilokal på Materialvägen i Nyköping. Lokalen är belägen mitt emot kriminalanstalten i Nyköping. Och enligt polisen kan detta bli en bekymmersam situation. Larmet kom för en timme sedan och enligt polisen ska ingen person ha varit i byggnaden. Dock har det varit kraftig rökutveckling och en person ska vara förd till sjukhus med ambulans. Arnöleden är avstängd för trafik i båda körriktningar och vi har med oss Victoria Loma, Södertörns brandförsvar nu. Vad är det senaste? Det jag kan säga är väl som du har sagt att det är en industribyggnad på Materialvägen i Arnö industriområde som brinner. Det är en byggnad på cirka 40 gånger 80 meter. Halva byggnaden brinner och vi har inte kontroll på branden i nuläget som jag har fått information om. Vi är på plats där. Både med enheter från Södertörns brandförsvarsförbund och Sörmlandskustens räddningstjänst. Och polisen beskrev detta som att det kan bli en bekymmersam situation. Vad tror du att man menar med det? Vi har ju kraftig rökutveckling från den här byggnaden och det är många som ser det på håll och ringer in om detta. Och vi har gått ut med ett myndighetsmeddelande i P4 och i SOS-appen för att informera om att vi är på plats och försöker få kontroll på branden. Och hur pågår släckningsarbetet? Du pratade lite om att ni inte har kontroll på den. Hur ser ni på det? Ja, men vi jobbar på att släcka ner den här och få kontroll på läget helt enkelt. Mer information än så har jag inte i nuläget. Har ni någon uppfattning om hur branden kan ha startat? Som jag förstår det så har det startat i en del av byggnaden i någon form av verkstadslokal. Och det kommer uppgifter om att det är en som är förd till sjukhus? Ja, som jag har förstått det så är det en person som ska ha andat sin rök och behövs tas om hand av ambulanssjukvården. Och hur pågår arbetet nu? Har ni spärrat av eller hur ser det ut på platsen? Den informationen har jag inte mer än att vi jobbar på att få kontroll på läget. Och vad ska allmänheten tänka på? I nuläget så har vi inget viktigt meddelande till allmänheten som är uträttat utan det vi vill är att man håller sig uppdaterad om informationen på P4, Sveriges Radio och även i SOS-appen om att vi är på plats. Man ska såklart inte befinna sig i närområdet eftersom röken aldrig är bra att andas in.